Jag heter Alexandra Lennartsson och jobbar som tränare sedan 2 år tillbaka på Torekovs golfklubb. Ja, vad kul. Du ska hjälpa till att utbilda här i distriktet. Berätta mer. Ja, men det stämmer. Vi kommer göra en satsning i år att köra en golfens ledarskapsutbildning steg 1. Och det här kommer vi göra vid 2 tillfällen. Det första tillfället är 5 juni och sen kommer tillfälle nummer 2 14 augusti. Och det kommer skickas in eller ut en inbjudan till alla golfklubbar. Vem vänder sig den utbildningen till då? Den vänder sig till ledare och föräldrar som hjälper till på golfklubbarna. Så det här är en stöttning för att träningen ska bli ännu bättre. Så det här är en väldigt praktisk utbildning i hur man kan sätta upp övningar och planering och så vidare. Ja, det låter spännande. Så välkommen till distriktet och så kommer vi snart ut med en inbjudan. Jag hoppas att vi ses.